Sen hatar jag japanska motorcyklar. Det är svårt det där, men man har ju självbild. Alltså jag tog motorcykelkörkort för några år sedan som vuxen. Och det var så otroligt svårt. Och det var lite så här, man är lite halvkändis, man kommer dit och det är några andra där på den här intensivkursen som bara, hallå Appelqvist, fan vad roligt, du vet så här. Och man är lite, jag kan väl, jag har kört en del moppe liksom. Det här ska inte vara något problem. Och det går så jävla dåligt. Och de andra killarna är svinbra och de lär sig, de kör med en kona och de håller på. Och jag är rädd som fan för motorcykeln. För att jag fyllekörde motorcykeln när jag var 14 och trillade av och visste inte då vad jag vet nu om psykologi. Att jag borde ha kastat mig upp på motorcykeln och fortsatt att fyllekörda så att jag inte ska bli rädd i hela livet. Men, så jag står där och är rädd och håller på och jag trillar och slår mig och allting. Och jag känner mig allt annat än tuff på den här motorcykelutbildningen. Och de andra två killarna från respekt för att jag är där med dem till förakt på 3 dagar. De bara, ja inte Appelqvist, fy fan, han är så jävla dålig på att lära sig att köra motorcykel. Jag pannar inte var med honom. Bara, han luktar misslyckande den karl. Och jag börjar känna mer och mer panik. Och då tar jag till tricket. Att jag säger att jag är lite CP-skadad. Jag vet, bara för att få den där lilla respekten liksom. Jag är inte stolt över det, men jag gjorde det. Jag bara, jag är ledsen, jag vet att jag är kass, men så här är det. Jag föddes med jävligt mycket spasm, men jag har tränat som fan nu för att få det under kontroll. Och att jag ens klarar att komma upp på motorcykeln ser jag som en seger. Jag vet att ni har andra krav, och det har ni rätt att ha, för ni... Men jag kan så här mycket bara. Och helt plötsligt, de bara, fan vad stark du är, fan vad häftigt du är. Vi respekterar dig på en helt ny level nu. Vi visste inte att det var lite pyttelite CP. Det var fan vad coolt. Så de gjorde så amerikanska rättegångsapplåder när jag körde mellan konerna. Liksom bara, fan vad starkt du är, Appelqvist. Och sen blev det liksom en snackis att de började berätta för varandra. Vet du vad, Appelqvist? Han föddes ju alltså utan ett ben. På ren viljekraft så han styrketränat fram ett ben till. Jag bara, är det sant? Vet du, det spred sig. Han föddes utan ben och utan armar. Han har byggt av sitt eget brosk. Han tuggat loss in i munnen. Sen han knådat dit. Jävla häftigt. Han föddes utan hjärna. Han kör bara på ryggmärgen. Det är skithäftigt. Så han är sämsta chauffören av motorcyklar som någonsin har fått körkort i hela Sverige. Det var verkligen... Jag var stolt och glad för det, vad fan. Jag hade motorcykelkörkort. Budgeten var lite ansträngd. Jag hade 20 000 kvar att köpa hoj för. Vad kostar din Triumph? 80, 90, 100, 90. Det är liksom, du vet, du lirar en helt annan liga. Jag hade inte det. Jag var där nere på, du vet, CB750 från slutet av 70. Sådana riktiga Volvo kombi-hojar. Sådana som man inte liksom, du vet, det finns hojar som man kör runt på. Så kommer folk fram bara, du... Fan förlåt, jag tror jag är skyldig dig pengar. Fast att de inte ens är det, fattar du? För du har så mycket respekt med hojan. Sen finns det sådana hojar som din. Så att det kommer fram så här personliga tränare. Bara, du har inte lust att ta ett glas Chianti på en... Men, och sen så finns det sådana hojar som jag hade råd med. Som är liksom hojar som gör att folk kommer fram och säger, du vet vad, jag tror att du är skyldig mig pengar. Fattar du? En utdrivningsmotorcykel. Om man driver ut sina egna pengar. Det finns indrivningsmotorcyklar och sen finns det utdrivningsmotorcyklar. Man kommer på en sån mässig motorcykel så kommer folk fram och tar pengar ur fickan. Man bara, förlåt. Jag är tom den. Okej. Men så hittar jag i alla fall på Blocket uppe i Karusuando i Norrbotten en sån jävla cool motorcykel. På bild var den jävligt cool. Han hade sån stor framgaffel och du vet, en riktig jävla Harry Jösses-maskin, en indrivningsmaskin, va? Och jag ringde och frågade om man nybesiktade, man beskattade den här nya däck och den startade på första kicken och det var liksom, allting lät perfekt så här, va? Så jag sätter mig på nattåget, lägger mig på nattåget och så åker upp och kommer dit och tittar och får prova lite på gårdsplanen. Jag är fortsatt lite rädd och det är fortfarande lite halt där uppe. Men den där går igång och jag köper den, jag har hjälm och ställ med mig och börjar köra ner genom Sverige liksom. Den första halvtimmen så är jag skitnöjd så här. Kommer ut på E4 och ska ner och börja brassa på. Och då känner jag liksom att den har inte det där bottendunket som jag hade tänkt på när jag såg bilden. Fattar du? Den lät inte... Den lät inte som... Så
vet, det ska vara som två sura gorillor som ligger och slåss som en serietidning in i ett tält liksom. Så är det ska vara, eller hur? Gorillor. Det var inte det. Det var mer... En kille med Downs syndrom som är instängd i en hiss. Kissnade. Jo.